Hejsan, Fredrik Johansson, Lexus Uppsala. Nu undrar ni säkert varför jag sitter med ett hästträns framför mig. Det beror på att vi har häst hemma. Men det beror även på att Tatsuna är ett japanskt ord som beskriver den sömlösa överföringen mellan häst och ryttare. Just detta jobbar Lexus väldigt mycket med för just hitta den sömlösa övergången mellan bil och förare. Välkommen till Lexus Uppsala.